Här måste ju vara vildsvin som har plockat upp. Tjenare. Ut i skogen lite rör mig då. Ska förmedla lite bara kring vad som kommer komma på den här kanalen och tankarna går framåt. Så ta lite cykeltur, häng med. Vi börjar med att rita ett stort tack till alla som har bidragit på något sätt. Det kan ju vara vad som helst, en like på en video eller kanske komma fram och hälsa på en träning eller tävling eller liknande. Allt sånt har varit väldigt uppskattat och det har lett fram till att jag nu tänker att jag skulle faktiskt kunna starta upp en YouTube-kanal på svenska med bara fokus på styrketräning och armbrytning. Försöka få med mig en kameraman. Kanske planera lite mer inför vad för typ av film jag vill göra. Vad som ska vara med. Och utveckla lite mer det här interaktiva. Alltså, nu har jag själv tränat armbrytning och tävlat i det ett tag. Så jag börjar ju bli ganska bra. Jag är inte på toppnivå riktigt än, men vem vet, om några år kanske man är där. Så det kan ju vara lite kul liksom att säga att jag skulle åka runt få med mig brorsan också som är ganska stark då. Då skulle man ju kunna vara lite som en måttstock va? Skulle vi kunna åka runt och bryta av folk och så kan man se ungefär men hur starka folk är. Och hur starka vi själva är också. Det är liksom en ranking va. Ja, spåra ur. Men jag har mycket idéer i alla fall. Och det är lite ett problem med att jag har väldigt mycket idéer. Lite svårt för att... Sådär, jävlar vad fint det blev. Vem är brassaren va? Och vad ska jag göra med den här kanalen egentligen? Ja, de där blommorna slank iväg fort. Men nu är väl inte killar som ska ha blommor i hår ändå. Ska man inte ha långt hår överhuvudtaget va? När jag var liten så sa jag en gång att varför behöver vi en tv-apparat? Alltså det är ju bara att man stänger ögonen så kan man se filmen. Vi är strax utanför Örebro, lite västerut, närheten av Vintrosa. Jag tycker det är trevligt att man kan få med lite sommar, paletter och landskap och lite på videon också. Piggar jag upp lite här uppe i norr va? Ja, men vart var jag? Jo, så framåt, det kommer dyka upp en ny kanal. Jag vet inte när, men innan sommaren slut i alla fall. Jag kommer lägga upp lite mer information kring det också så man vet att det är här man ska kolla om man är intresserad av att följa armbrytningen mer va. Den här kanalen, Brassaren, det är lite mer en personlig kanal va. Det är ju, men det är en liten bit av mig kan man säga. En bit som jag visar upp. Bjuder in andra till också. Delar med mig av saker. Så det kommer ju komma mer grejer på den här kanalen också. Men det är ju sånt som jag är intresserad av framförallt. Det är inte så mycket riktat till en viss publik så. Och jag förstår att det är ju lite av ett krux idag va. Jag har fått den kommentaren flera gånger att det borde ha en mer renodlad kanal för armbrytningen. Så det ligger i skålarna framåt då. Tänkte jag också att jag skulle dela med mig lite av, men vem är jag? Jag tycker den frågan är så svår. Det är lättare att svara på vad man har gjort va? Var man har varit. Men vem man är? Ska vi se, jag skulle egentligen ha hjälm på mig när jag gör den här videon tror jag.
Jag har gjort en jävla massa grejer i mitt liv. Jag har en jävla massa intressen. Och jag intresserar mig för saker på ett ganska nördigt sätt. Jag kan sitta och läsa Wikipedia en hel natt. Det kan vara en ganska rolig natt för mig. Jag ska stanna till lite på affärerna bara. Jag ska köpa mig en glass och något att dricka. Ni får stå ut med grodperspektiv lite tag. Jag har lite glass och kvar rätt upp också. Vart var jag? Jo, just det. Vem är jag? Fan, den där frågan alltså. Nej, men vad har jag gjort? Vad gick jag i gymnasiet? Jag gick el. Jag ska bli elektriker då. Jag vet inte om jag hade några planer på att bli elektriker, men jag hade många kompisar som skulle gå den linjen. Många som jag tyckte om. Plus att den linjen som jag först hade tänkt flyttade 2 mil bort, så det var 40 minuters buss åka dit då. Ja, väldigt jobbigt va? Ja, så motiverad var jag med mina val i gymnasieåldern. Och jag valde inriktning automation på elprogrammet då. Jag skulle inte bli en vanlig elektriker, i så fall någonting mer med robotar och kanske lite programmering och sånt där. Men jag gick ut utan ett fullständigt gymnasiebetyg, så jag har ett sånt där samlat betygsdokument. Vilket betyder att man kan till exempel inte plugga vidare utan att komplettera på något sätt. Etc. Och det dröjde ungefär 2 år efter att jag slutade gymnasiet tills jag började jobba första gången. Alltså heltidsjobb, vuxen ålder. Och då började jag jobba med att tillverka hamburgare i en industri. På Max, Sibylla, Ica, Frasses. Ja, ganska många vanliga märken då. Så jag vet exakt hur det går till. Och det gjorde jag ungefär 2 år, men jag led något enormt utav att jobba med det där. Och jag tror inte att det spelar någon roll egentligen vad hade varit för jobb. Men det var just det att den här tidpunkten så ska du befinna dig här i de här kläderna. Och du får inte göra de här grejerna. Du måste göra de här grejerna. Och även om du är snabb på att bli klar med de här grejerna, så får du inte ta det lugnt liksom. För det finns alltid mer att göra. Så jag blev väldigt bra på, eller snabb kan man väl säga. Jag jobbade på så att jag gjorde jobbet som förväntades vara klart på 40 minuter på 20. Och sen så vilade jag efter det då. Jag tyckte att det var rättvist. Men så fungerar det inte i arbetslivet, kan jag förklara för er unga. Det finns alltid mer att kräma ur en person. Och det är bättre att du latar dig lite och tar det lugnt. Och jobbar i samma takt som alla andra. För då kommer ingen gnälla eller komma med idéer på vad du ska göra härnäst eller etc. Då får du mer själv bestämma över din tid. Så uppfattade jag det i alla fall. Och när jag gick på den fabriken och så funderade jag mycket på vad sjutton ska jag göra av mitt liv. Det gick inte så bra på gymnasiet. Och elektriker där, vill jag ens jobba med det här? Men jag visste att jag var bra på datorer. Jag hade suttit väldigt mycket med datorn när jag var ung då. Jag hade ganska bra kompisgäng. Och vi lanade, byggde datorer och så vidare. Så jag kanske skulle lära mig programmering då. Jag hade faktiskt en programmeringskurs i gymnasiet. C++ var det. Och i retrospektiv så var det en ganska bra kurs. Och läraren var bra också. Och det gick bra för mig.
Jag fick VG. Jag tror det är ett av två ämnen jag fick VG i. CAD var det andra då. Sådana här ritningslära eller rita i program för maskinavläsning. Så jag började och läsa lite programmering själv då. Fixa lite böcker och sånt där. Jag vet inte vad jag tänkte att det skulle ge mig, men jag läste igenom lite i alla fall och knappade lite i datorn. Så sökte jag mig in på en folkhögskola och gick ett år på en allmän linje där. Det betyder att man får läsa upp gymnasieämnena då. Och alltså, det var ganska lätt för mig, i alla fall uppgifterna och proven. Matematiken hade jag redan läst en gång. Matematik B tror jag den heter då. Helt säkert annat då. Men jag fick friska upp minnet lite. Det var svenska, engelska. Och så fick man även välja en inriktning då. Så då valde jag musik. Och lärde mig lite gitarr. Lite musiklära då. Så. Och som jag sa att det var inte så svårt. Alltså själva ämnena var inte problemet. Problemet för mig är ju mer att hitta motivationen, hitta förmågan att faktiskt sätta sig ner och ja, sitta still och göra de här grejerna. Kanske klassrumsmiljön, ljud som stör, är någon som pratar och skojar, man blir själv ja, indragen och triggad och allt vad det kan vara. Men det gick bra då. Och i och med att jag klarade av det här året på en folkhögskola så kunde jag också söka in till ett tekniskt basår som det heter. Kan man läsa ett år och läsa upp alla de här ämnena på gymnasiet som typ naturvetenskap och teknik läser. Högre matematik, kemi, fysik etc. Sånt säger att man får söka till högre utbildning sen då. Och mer specifikt civilingenjörsprogrammet i datateknik vid Linköping universitet. Så jag klarade av basåret nätt och jämnt. Hade fortfarande alla de här problemen med miljön i skolan. Sitta still och lyssna, sitta still och göra saker på en viss tid. Men jag klarade allting. Så jag har läst till och med matte E då, tror det heter. Och klara av det här utan att egentligen behöva plugga jättemycket då. Jag kunde gå på föreläsningar och lektioner. Men alla de här hålen i scheman som uppstår när man studerar. Där vill jag gärna bara gå hem och lägga mig på sängen. Eller sitta vid datorn. Och det gjorde jag också då. Så jag var väl i Örebro universitets lokaler några timmar i veckan. Resten så låg jag hemma och ibland så lyckades jag få till någon riktigt bra pluggdag. Jag tog igen allt som jag hade halkat efter då, eller som behövdes inför någon prov. Och så gjorde jag också under tiden jag studerade basåret det här, vad heter det? Högskoleprovet heter det ju. Man kan få ett poäng där då, eller poäng baserat på hur man presterar och utifrån det också använda det som underlag för att söka in till olika program. Och jag gjorde provet, gick hyfsat då, förberedde mig inte så mycket, men med tanke på att jag hade både läst igen matte A och B på folkhögskolan och upp till matte E på basåret så kände jag mig ändå varm i kläderna så att säga. Och den här poängen jag fick räckte också till civilingenjörsprogrammet i datateknik vid Linköpings universitet. Och dit åt bar då av dem. Och allting återupprepades igen då. Problem med skolmiljöerna, problem med motivation, problem med att klara av att sitta still och göra de här sakerna som man måste göra för att förstå det man behöver förstå för att klara av de mer avancerade kurserna.
Så ungefär två och ett halvt, tre år in i studietiden i Linköping så kom jag till ett stopp. Då hade jag för mycket efter mig och jag såg liksom inte någon väg ur det där. Massa omtenter, massa stress. Och det ledde till att jag istället började söka lite jobb vid sidan om då. Dels så fick jag en anställning vid Linköpings universitet. Så jag lärde ut programmering i form av amanuens, hette befattningen. Så jag var amanuens vid Linköpings universitet i tre år. Och det är egentligen ett lite finare ord för att vara handledare eller assistent. Så jag ingick en grupp där. En väldigt intressant grupp. Jag undrar hur det går för dem idag. Jag skulle inte ha något problem att höra av mig till chefer där. Bara för att se hur allting har utvecklats. Men det var en grupp som fokuserade enbart på att lära ut programmering och problemlösning. Normalt sett så forskar liksom de här anställda universitetet i de olika ämnen också. Då. Men den här gruppen var helt fokuserad på att det pedagogiska, eller att faktiskt lära ut. Och det var en väldigt intressant upplevelse. Träffade många väldigt intressanta personer. Så jag har lett lektioner, jag har hållit i laborationer, varit lärare i sal då, examinerat, rättat uppgifter, tentor, varit handledare, etc. Och specifikt i Linköping då, det kanske sprider sig till andra skolor också nu, men då, 2014, 15, 16, så hade man utvecklat system där internt som gjorde att eleverna kunde göra datortentor i realtid. Så vi satt som ett gäng assistenter och examinatorer i ett rum, alla inloggade på en dator. Och så satt studenterna i andra datorsalar, inloggade, och så fick de liksom uppgifterna och allting digitalt. Allting startade samtidigt, de fick åtkomst till filerna. Och så kunde de också skicka in uppgifterna, så satt vi och rättade det här i realtid. Så att man kunde få reda på 5-10 minuter efter att man var färdig, om man var godkänd. Och var du godkänd så fick du gå. Det var ett ganska intressant system. Jag ska inte snöa in alls mycket på det. Jag jobbar också som personal på Flygvapenmuseum i Linköping. Det var intressant. Min roll var specifikt vid en JAS 39 Gripen-simulator som fanns där. Det var en ganska enkel simulator. Jag lyckades få barn så unga som 3-4 att faktiskt kunna köra den där. Så det var inte så många reglage och spakar. Men det var som en stor skärm framför och så satt man i en liten sån här hytt. Det var en riktig stol från alla flygplan. Och sen ett reglage och ja. Och den simulatorn, den här besöker från hela världen faktiskt. Och alla åldrar, så det var väldigt trevligt. Det var kul, man fick träffa många flygintresserade där. Gömma militära personer etc. Men sen flyttade jag upp till Södertälje och Stockholm. Så jag sa upp mig. Så jag hade ingen examen. Jag hade bara klarat av kanske 90-100 högskolepoäng av det program som jag hade på början. Men jag tog mig in på ett konsultbolag i Stockholm. Och jag gjorde det via ett kodtest då. Det är ingen som har pratat in mig. Jag har själv programmerat och löst uppgiften för att komma till intervjun. Och där blev jag anställd och var kvar ungefär 4 år. Senaste året så har jag jobbat som rivningsarbetare. Så jag har stått och haft sönder väggar, golv, tak, allt vad det kan vara i gamla hus. Specifikt ett hus som slutade av 1800-talet här i Örebro. Så där, det var en liten resa genom mitt arbetsliv. Vi ska gå igenom lite intressen också en annan gång. För att under den här tiden liksom, som jag har gjort allt det här. Det kan ju tycka som att det är ganska mycket ändå. Om man slår ihop det så här.
så har jag också haft en jävla massa olika fritidsintressen. För det verkar på något sätt som att ju mer jag drar upp volymen på min arbetstakt eller mitt engagemang i yrkeslivet, så har jag också behövt dra upp volymen på mitt fritidsintresse. Så de här har liksom följt varandra. Ju tuffare det har varit i yrkeslivet, desto mer har jag lärt mig på fritiden i mina intressen också då. Så jag har en jävla massa intressen. Jag tror det här blir en ganska bra avrundning. Nu har min glass nästan smält helt. Så håll utkik, det kommer komma mer grejer på den här kanalen. Och håll utkik efter den nya kanalen som kommer dyka upp också då. Ja, tack för att ni tittade. Hoppas vi ses snart igen då. Tjena. Här där jag bor så har vi en cykelmotorväg. Det raka spåret in till Örebro. Kul va? Jag får 5 stjärnor av mig. Du blir rik och ung. Fortsätt kolla på den här kanalen.